Vi ska läsa ifrån första Korintherbrevets 12:e kapitel, verserna 12 och framåt. Ty liksom kroppen är en och har många delar, och alla de många kroppsdelarna bildar en enda kropp, så är det också med Kristus. Med en och samma ande har vi alla döpts att höra till en och samma kropp. Vare sig vi är judar eller greker, slavar eller fria. Och alla har vi fått en och samma ande att dricka. Kroppen består inte av en enda del, utan av många. Om foten säger, jag är ingen hand, jag hör inte till kroppen, så hör den lika fullt till kroppen. Och om örat säger, jag är inget öga, jag hör inte till kroppen, så hör det lika fullt till kroppen. Om hela kroppen var öga, vad blev det då av luktsinnet? Om allt var hörsel, vad blev det då av synen? Men nu har Gud gett varje enskild del just den plats i kroppen som Gud ville. Amen. Den här våren har minst en uppmärksammad film och minst en... I den där filmen som varje tidning och media med självaktning har recenserat, debatterat, var detta tema kanske inte det mest övertydliga i själva handlingen. Ramen var en extrem variant av dokusåpa och Robinson-utrustning. Att vinna eller försvinna. Att döda eller dödas. På riktigt. I filmen finns också en tydlig kritik av tilltagande orättvisor, skillnader mellan den rika elitens yta, konsumtion och den fattiga massans misär och deras kamp för överlevnad. Men i berättelsen finns även flickan. Hon som inte kan spela med i spelet. Hon kan inte förstå det. Hon kan inte bara delta. Hon kan inte annat än att bara vara sig själv. Men just därför vinner hon de andras förtroende. Och i den där självbiografin, den i vår uppmärksammade boken, som vågar benämna det obenämnbara, det som man under hela barndomen och uppväxten genom hela livet har velat förtiga, det fula, det smutsiga, det som egentligen inte borde finnas. De delar av kroppen som vi inte tycker är fina. De som vi gör så mycket finare och de delar vi skäms för som vi omger med så mycket större anständighet. För om man inte talar om det som inte finns, så finns det inte. Baksidorna och undersidorna. Den flickan i den berättelsen, hon lärde sig att göra om språket. Man hittade på andra uttryck. För att genom det slippa benämna det förfärliga. Hur snäll var du igår? Frågade exempelvis mamman sin tonåriga dotter som allt för ofta börjat dricka allt för mycket. Istället för att våga den raka frågan. Hur full var du? Hur mycket drack du igår? Älskade du? Författaren berättar i en intervju om språk och sanning som separeras ifrån varann. Om det som är svagt, fult, ambivalent som inte får plats. Och att det utesluter djupare relationer till andra. Och resultatet blev en föreställning, säger hon. Om att man står över andra. Att man är bättre. Citat. Idén som hänger ihop med hela min barndom. Det är att vi kunde segla över våra avgrunder. Jag undviker idag
att förhålla mig svävande. Istället har jag tagit mig ner i avgrund efter avgrund med hjälp av en liten repstege. Upp och ner. Upp och ner. Vi befinner oss i en otroligt spännande situation. Alla vi, alla fler. Vi har gjort något unikt. Vi har bildat en ny gemensam kyrka. Aldrig tidigare i världshistorien, ingenstans i världen, aldrig någonsin tidigare har en svensk missionskyrka, ett baptistsamfund i Sverige, en metodistkyrka i Sverige gått samman. Vi har bildat en ny kyrka i det land i världen som i en rad undersökningar beskrivs som världens mest sekulariserade land. Detta är naturligtvis dels någonting man kan problematisera. På vilket sätt är vi så sekulariserade och vad betyder det i så fall? Dels kan man se det som ett problem eller som en möjlighet. Helt klart är att vi är kyrka i ett land där tämligen få går till gudstjänst regelbundet och där tämligen få deltar i någon av kyrkans aktiviteter. Och helt klart är också att vi är kyrka i det land där självförverkligande är ett mycket framträdande värde. Mantrat är allt för ofta, vad känner jag på det? What's in it for me? I många av världens övriga länder har man inte ens något ord för jag. Man kan istället säga jag är eftersom vi är. Eller jag lever, du lever. Du dör, jag dör. I den text av Paulus som vi nyss läste är detta gemensamma tydligt. Att vi hör till samma kropp. Att kroppen består av många. Ögat kan inte säga till handen, jag behöver inte. Och inte heller huvudet till fötterna, jag behöver inte. Därför att vi hör ihop. Om en del av kroppen lider så lider också de andra. Så länge en enda del av kroppen lider kan vi därför inte slå oss till ro. Och samtidigt det omvända. Om en del av kroppen blir hedrad så glädjer sig de andra. De behöver inte känna underlägsenhet, inte missundsamhet, inte avundsjuka. Därför att de vet att de har del i det som hedras. Hela kroppen kan glädjas. Det förutsätter att foten inte säger, jag är ingen hand. Jag hör inte till kroppen. Och det omvända att ögat inte säger till handen, jag behöver dig inte. Att foten istället vågar lita på och förstår att den hör till kroppen. Även om den inte är någon hand. Och att ögat förstår, accepterar och välkomnar handen som tillhörig, delaktig. Fast den där handen är väldigt olik ett öga. Helt klart är också att vi har bildat en ny kyrka i ett land som på många sätt premierar framgång, lycka, hälsa. Med rätt förhållningssätt, med rätt tänkande, med rätt livsstil så kan man i princip undvika lidande och nå framgång på livets alla områden. Och det är självklart svårt att leva upp till en sån idealbild, en sån kravbild, inte minst för många unga människor. Därför att ansvaret hela tiden faller på den enskilde när det inte blir sådär framgångsrikt och lyckat. Då blir det mitt eget fel. Ens eget fel. Det finns såklart en rad andra utmaningar i samtiden. Som också får direkt bäring på frågor om trovärdighet. Larmrapporter om ökad fattigdom, utanförställande, om tilltagande rasism, motstånd mot muslimer, andra religionsföreträdare. Som en slags självklar konsekvens också av den här samtida lyckokulturen, framgångsidealet. Jagens upptagenhet att fråga efter vad jag själv tjänar på det. Det som är utanför eller på andra sidan hålls undan.
så har vår nya kyrka i uppstarten av denna fascinerande del av världen valt att ställa frågor, raka frågor till ett tusental svenskar. Vi har hört om undersökningen om trovärdighet några olika gånger nu. Vilken eller vad gör en organisation, en person eller en kyrka trovärdig? Och resultatet är slående. Att trovärdiga, det är de organisationer som gör gott mot andra, som inte drivs av egen vinning, som står upp för sina ideal och som inte fifflar med ekonomin. Det ligger i topp. Men absolut viktigast, att de gör gott mot andra. Men då så kan man ju tänka, då är vi redan hemma. Problemet är bara att det inte är riktigt detta som har gått fram. Att vi även inom de fria kyrkorna gör gott i samhället. Vi drivs inte av egen vinning. Vi står upp för våra ideal. Vi fifflar inte med ekonomin. Men frikyrkorna, de fria kyrkorna ligger inte i topp när dessa statistiskt representativt utvalda svenskar får svara på frågan då om vilka organisationer det är som gör gott i samhället. Dessutom verkar det vara mycket annat som har skymt sikten för vad de fria kyrkorna faktiskt gör för gott för andra. Många tycker att kyrkorna är allt för dömande, exempelvis. Jag tror att en av kyrkans, vår kyrkas, stora utmaningar i vår tid, det är att synliggöra det vi faktiskt redan gör. Vi gör en massa gott. I det nära samtalet, i omsorgen om den som är sjuk eller gammal, den som sitter i fängelse, i scoutkåren, i musikverksamheten, i tonårsarbetet, i engagemanget i samhället, i vårt stora gemensamma internationella och nationella sociala arbete genom organisationer som exempelvis Diakonia, i världen genom internationella ekumeniska organisationer som kyrkornas världsråd. Där förs kampen för rent vatten, kampen mot HIV/AIDS, kampen för fred och rättvisa, för att nämna något av allt. Varje dag, i praktisk handling, på plats och på politisk nivå, med beslutsfattare, med andra kyrkor, med andra religionsföreträdare. I detta är vi en del. Låt oss vara stolta över det, glada och tacksamma, och synliggöra det, att vi genom våra nätverk finns över hela jorden. Jag önskar att varenda medarbetare, varenda församling och varenda människa som relaterar till kyrkan förstår hur viktiga de är. Och att vi inte tappar modet. Tappa inte modet och tappa inte hoppet. Kära du, kära ni, kära vi, för världens skull, för vår medmänniskas skull, för vårt närsamhälles skull, för Kristi skull. Inse att du är viktig och behövs. Och att ingen har förväntat sig någon fullkomlighet. Det är inte fullkomlighet världen behöver. Men jag tror också att en av kyrkans stora utmaningar är att synliggöra det vi är. När det här med trovärdighet har diskuterats i olika sammanhang så har det ganska ofta poängterats att trovärdighet innebär att lära och liv hänger samman. Att det vi gör stämmer överens med det vi säger. Jag bejakar det. Jag tror också att det är så. Men frågan blir ju hur vi lär. Det blir den första frågan. Vad är det vi lär? Och vilket kommer först? Läran eller livet? Orden eller handlandet? För risken är att vi hamnar i prestation. Att vi skapar vårt berättigande och vår trovärdighet genom det vi gör. Det fullständigt revolutionerande med kristen tro är ju att kärleken är störst av allt. Att barmhärtigheten och nåden övergår allt.
Låt oss därför aldrig frestas att tro att vi får vårt värde varken som enskilda eller som församlingar genom det vi gör utan genom det vi är. Det är möjligen ett av kristenhetens mest radikala budskap till samtiden, att en människa aldrig får sitt värde på grund av det hon gör utan för det hon är. Inte för det hon känner, det hon presterar eller eventuellt lyckas med, utan för det hon är, en älskad avbild till Gud. Och att hon är en del. Hon hör till Guds skapelse. Paulus skriver: nu har Gud gett varje enskild del just den plats i kroppen som Gud ville. Det är trovärdigt. Att inse att man har en plats i helheten. Och att man har en plats i helheten. Både när det gäller relationen till andra människor i ens närhet, till människor i andra delar av världen, men också om relationen till skapelsen. För då blir miljöfrågor, rättvisefrågor, frågor om fred och sociala, de blir inte sociala frågor vid sidan om det egentliga evangeliet, utan evangeliets essens. Guds tanke om fred, shalom, för hela skapelsen. Trovärdigt är också att inse och vila i att trovärdigheten inte är någonting som vi skapar i relation till andra. Den föds ur det som ges till oss. Ur det vi alla får ta emot, vara i och vila i. Lika mycket som de eller det vi hade föreställt oss att vi skulle vara trovärdiga gentemot. Trovärdigheten föds och förnyas när vi tillsammans tar emot förlåtelse, upprättelse, uppmuntran. Och när vi själva vågar stanna upp och landa i allt det som rymmer våra liv. Baksidorna. Undersidorna. Det ofärdiga, det misslyckade, det fantastiskt lyckade, det ljuvliga och lustfyllda, det sorgliga och tragiska. Allt det som är våra liv. Och när vi vågar vara där och landa där. När vi tar emot kraften och förlåtelsen, kärleken och den djupa vilan, ron. Landar vi i den Gud som genom anden vädjar för oss inifrån andetag för andetag. Som påminner oss om att vi är Guds barn. Då kan också vi i öppenhet och frimodighet, generositet, se den andra. Glädjas över riktiga skillnader, olikheter och öva oss i att se och ta emot varandra som hälsningar ifrån Jesus Kristus själv. När vi nu har tagit detta historiska och fantastiska steg, att vi visar varandra och världen att vi behöver varandra, att vi vill gå tillsammans, arbeta och be tillsammans, så förpliktar det också till relationer med fler. Och leva i en slags ständig utvidgning av kroppen. Jesus Kristus som är vårt centrum. Vår källa, vårt ursprung. Och vårt mål. Han tog själv ett bröd. Bröt det. Han höll inte fast det. Han delade ut det. Och var och en fick äta. Men också skickade vidare. Ätade och skickade vidare. Där föds den djupa trovärdigheten. Där finns trösten. Förlåtelsen. Vilan och glädjen. Generositeten och kärleken. I brödet som mättar all hunger. Livets bröd. Vi ber.
Gud, du som i Jesus Kristus mättar all världens hunger. Kom till oss alla med din heliga ande. Kom till oss, förnya oss, ge oss kraft, ge oss hopp, ge oss glädje, ge oss uppmuntran att bryta brödet vidare. Och Gud, vi ber att din styrka ska ge oss styrka. Att din tro ska ge oss tro. Att ditt hopp ska ge oss hopp. Och att din kärlek ska ge oss kärlek. Amen.